vad nu. Hej Marie, nu är vi här. Och jag tänker att du får prata lite med butikschefen och se liksom vad som funkar. Jag tror jag har en grej som hon ska få prova nummer ett här. Om du går in dit och tar av det. Helt. Ja, du ska. Ska ta dem helt. Det finns inget provrum eller? Byxorna. Jo då, de också sen. Här blir det fina vita. Ska jag sätta med lite klack på. Sen tänkte jag att man bara tar en jeansjacka som man bara hänger på axeln över. Men det är klänningen som ska komma fram. Tycker jag. Ja. Ja. Jag tyckte den var lite snygg. Ja, det är ju fan inte lätt att hitta allting som du vill ha. Förstår du vad jag hade tänkt, Marie? Att hon skulle vara den sobla, lite flotta. Och de andra får se ut som lite losers med kanske en röd kjol med en knallful grön tröja. Alltså, förstår du? Så hade jag. Alltså jag kommer inte i de här. Det kommer bli jättetajt. Det vill jag äta snabbt. Jag känner mig ovan. Jag känner mig lite mer som när vi hade den där skjortan och det där. Men absolut, jag kan spela snygg i det här. Det där skulle jag kunna tänka mig om man skulle gå på en 50-årsfest eller någonting. Alltså, det är väldigt så här mogen klädsel. Ja, det är det egentligen inte. För om du börjar titta på tjejerna på stan med, så är det ju mer och mer snyggt.